Men nu rullar det. Nu rullar det. Ja. Här gissar vad vi gör. Prova kläder. Prova kläder. Håll på med den här. Här. Ja. Ja. Vi håller på att göra alla filmer till våra nya nätsida som kommer snart. Jag ska bara se om jag syns här. Jag har en sån ny grej. Kolla. Wow. Gimbal. Så det inte ska skaka så man inte blir så yr. Så det är det vi håller på med här. Kolla om jag är sådär. Aha, vad händer då? Ingenting uppenbarligen. Nej, men vi har ju lite problem med tekniken. Och jag byter kläder här för glatta livet. Ni ser, det är inte klokt. Så att, ja. Ja, men det där ser bra ut. Mycket bra. Ja, men vi får hålla utkik. Ja, hej då.